Sitter den fast nu? Ja. Det är helt skev. Är den skev, Malin? Är den det? Den lägre. Vad ska vi göra då? Kanske kan föra ner den. Här sitter vi i alla fall. Du ser det snöret där på höger sida. Ja. Vart du får ta upp en tuss där. Inte dra i den. Ja, den lilla lösa där. Åh, Och nu då? jag vet inte. Kanske kan rycka till lite.